tricky. Yeah, maybe from the water to the bridge and then the double oxer was maybe a tricky line, but I must say there was not so many faults. The most of the faults were in the triple combination, the last fence, and it's a little bit easier now. In the second round, they took away the green wall, so the horses jump it better now, I must say. And Holland will be tough to you will win this. I hope so. I hope so. We're in the lead, so I hope so. Thank you. Ja, då sa Dubbeldam alltså att han tycker inte att han har naturlig skicklighet, utan det är en bra häst, det brukar ryttare säga. Och det är vattnet fram till bron som är svårigheten på banan, och tre kombinationer också naturligtvis. Det går mycket lättare att rida den här omgången nu när man har ridit den en gång. Och han tror att Holland vinner, det sa han. Han sa någonting om den gröna kanten också, menar han vattnet då? Ja. Det ligger en kokosmatta bakom lite grann, va, som det har varit diskussion om. Och nu har man försökt göra det mycket lägre så att det inte är en kulle att landa på. Utan det ska ju helst vara i nivå med avståndspunkten där man landar. Den har varit lite högre tidigare. Nu ser vi Thomas Wellin för Danmark på Kidam de Revel. Thomas själv fyra nedslag i första omgången. Krånglar sig över vattnet där. Hade oturen i första rundan att driva redan första hindret. Och då är det ju lite bud på att man är ur rytmen hela vägen sen. Men han har kommit in i en bra rytm den här rundan. Han har lite farlig egenhet om man tittar på det. Att precis när hästen ska ta sig sista steg så bräker han överlivet lite framåt. Och det kan göra att hästen vill hoppa för mycket framåt och inte vågar hoppa upp. Han lägger alltså överlivet nästan över halsen på hästen. Och det är inte bra. Det bästa är att det är hästen som är pendeln, men inte ryttaren. Det är sånt man ofta ser hos ponnyryttare, ja, små egenheter, ja, som man sen måste träna bort. Där föll en bom för Thomas som är igenom tre kombinationen dock, och så får lite tidsfel också, så vi stannar på.